hej, hej och hej från mig, Jakob och Rasmus, som idag ska spela Amnesia Justine. Detta är en liten expansion, eller ja, tilläggshistoria från huvudspelet Amnesia The Dark Descent. Och som vi redan klarat. Ja, vi har klarat ettan innan. Och vi ska nu ge oss på det här. Ja. Det kommer att delas upp i flera delar, antar jag. Vi vet inte riktigt hur vi ska dela upp vår redigering. Men det är jag och Rasmus som kommer att spela. Så att ni kommer att höra två underbart vackra röster. Ikväll, ja. Idag, imorgon. Eller det är ett skräckspel som är läskigt, fast det är för dagens fortsättning. Ursäkta min bror, han har inte tagit sin medicin. Alltså, vi tar bort den delen. Så, jag har inte börjat filma, eller hur? Jo, ja, okej. Okay. Förlåt. Oh, yeah. Ni tar bort rösten. Jag är så bra med mig själv då. Ja. Alltså måste ni sitta så nära mig, det är jättevarmt. Ja, vi har då haft lite mentala störningar efter ettan. Så att vi förväntar oss inte att... Va? Okej, okay. It begins. Där, jag tänker faktiskt fixa ljudet ändå. För att ni har mig väldigt bra nu, men sen när det blir lite mer intensivt ljud. Så, vänta. 4, 5. 5. 12. 5. 5 är jag. Perfekt. Sådär. Ja, vi har då, det här är tredje gången vi börjar. Om Justine, för att man kan tydligen inte spara. Eftersom att det är så kort spel. Så att vi kommer att köra... förlåt. You are now listening to the sound of my disembodied voice. It will serve you no purpose to look for me, for this is a voice from the past. I bid you welcome to my cabinet of perturbation. It is my study of the human psyche, specifically yours. A set of recordings have been prepared to chaperone you through the chambers ahead. There are a few parts to this study, and it is up to you, not only to pass, but to figure out what elements are important. Please go on. Move into the next chamber. Just remember, they can all be safe. There is always a way. Ja. Ni som inte förstår engelska. så går alltså spelet ut på att vi kommer att komma in i massa olika kammare. Och där kommer vi hitta människor som förhindrar vår, vad ska man säga, jag vet inte vad jag pratar om. Ta stegen direkt. Stegen direkt, okej, okay. Kommer inte han. Det gjorde han. Han är där nere, där är han. Hello. Hello. Han är ful. Men what the fuck, det tog ju rätt vägen då. Ja. Så duktig. Men stegen då? Jag ska bara prata lite mer. Visst, han kommer in. Fuck, han kommer in och går in här. Ja, vi har inget att försvara oss med. Utan vi måste helt enkelt ge oss för den. Vi har en liten prick. Så vi kan skaffa tunnor med. Jag bara tycker att han har som en katt som målar. Som en gren. I alla fall, så att han typ dödar den på ett slag. Nej. Jo, en del gör. Ja, vi är då, det här är tredje gången vi kör, så att vi kommer att rusha igenom första biten lite, för att jag visste inte att man inte kunde spara. Här är då min hälsa, och allt är bra. Här är min, alltså, hur översätter man sanity? Jag kommer säga sanity, och det är bra. Det är för bra. Tillfället. Bra.
Where are you? Down there. I get. Nu går jag. Den musiken ut. Ja. Det är inte nu. Ja. Men gå in i gömde vårt länge. This is madness. It's a note. Note. Gamla brev. Vi har redan haft det 3 gånger. Japp. Jag har myggor på min kropp. Lalalala. Danne. Ja. Det är han som ligger med... Ja, vi kan visa honom. Va? Här då... Här då första... Alltså... Ruben. Som hon sa så kan man rädda alla. Och vi vet då hur man räddar honom. Det är ju... Fast... Kan man få upp nyckeln? Men djuren tror jag skiter med. Nyckeln? Nej, man får upp låset med det. Jag tror inte det. Alltså, vad skulle det göra för nytta? Om han är med? Ja, men öppna så han flyr eller... Bara om man har räddat honom så tycker jag att... Alltså typ lådan inte dö. Ja. Han kommer ju köpa. Så att den där lilla fina saken... Help me! Please, help me! Alltså, där. Ja. Den kommer. Men Danne, vi ska inte dra i spaken, eller hur? Nej, då åker den där ner. Okej. Vi ska bara springa hem till spegeln. Andra är snubben. Inte han, utan andra snubben. Ingen aning. Vi ska springa hem till stegen. Åh, vänta. Men han är... Fan! Shit! Jag var inte rädd, stäng den. Fuck. Jag tror han var där nere. Kom här. Panik, seriöst. Jag tror han var där nere fortfarande. God. Du var för självsäker här. Jag trodde han var där nere. Shit. Men det kolla sen. Så där nu dör musiken ut. Okej. Okay. Musiken. Är det fortfarande för högt, tror du? Hello. Sänk en till ifall du vill. Ska jag sänka en till? Ja. Ja. En till. Eller? Nej, men fyra är bra. Det räcker, tror jag. Eller ska vi sänka en till? Nej, det är jag tror jag hörs ganska bra. Ni hörs det är inte lika bra. Nej, men det springer jag. Här har vi en steg. A ladder. A broken ladder. Jag tror han var där nere. Står han där då? Rasmus? Ja. Can you hear me? Klänger du på mig? Jag vet inte. Får ändå det. Just det, vi måste ta lite brev och sånt här. Spring på. Du bara hoppar över någonting. Nej, men jag orkar inte köra om det. Det är Bibeln. Tar vi upp den så börjar klockan ringa. Nej. Men ändå. Ja, jag är här. Du har pratat med mig. Men alltså, han sa någonting till mig. Det, är det ingen note här? Nej. Det här var gammalt djur. Jag är fortfarande helt skakig. Ja. Men han stod där. Oj. Alltså, är det verkligen ingenting här i? Nej, inte längre i alla fall. Just det, det var ingenting här inne heller, eller? Det är inte. Men bara den här, forgive me. Du har varit en dörr runt tror jag. Kan man inte gå in där? Vänta. Nej, dit. Var? Där. Nej, de går in där. Det kommer luft. Ur den där, tror jag. Det kommer luft. Men det brukar vara läskig luft ibland. Där! Forgive me. Ser ni, här är antagligen någon som gillar Justin. Ja. Han typ skär sig själv för att visa att han älskar henne. Jag vet inte vad. Han skulle döda Basil. Basilika. Från Aloar. Han typ hatar. Alois. Vad är det här för någonting? I krycka? Nej, jag tror det typ... Ja, Teresak. Ja, det är en riktigt fin bana här, tycker jag.
Okej, hoppa upp nu. Hur är min säng? Okej, ska vi klättra? Eller att jag får köra delen vi redan har kört faktiskt, för då blir det men... lika hemskt sen. Vad sa du? Ups. Vad menar du? Nej, alltså, sen när du ska köra, då får du köra en del vi inte har kört. Yay. Så att... Ja, jag tänker på från dig. Har vi steg in? Alla. Skör. Okej, nu får du köra från hur du kör. Steg in, så det. Ja, bra steg. Ska jag... Hopp vänster. Lite vänster är det. Jag känner att man kan inte springa. Det värsta är att jag som sitter och spelar, det är det äckligaste. De som kollar på det när vi har lagt upp det sen. Vi sprang höger. Vi sprang vänster. Vi sprang vänster. Håll till vänster. Jag hatar det där. Ja, men det känns som att du blir inte bakom dig. Ja, det är det säkert. Nej, jag tänker inte tillbaka. Jag tänker bara springa. Det är creepar och... Vad händer om vi stannar, tror du? Jag vet inte, jag vill inte stanna. Aj. Ja, den här funkar inte. Den är ingen cylinder. Men det kanske är den vi måste ta på för att rädda honom. Nej, jag tror inte. Kom det någon psycho-gubbe här inne förut? Jag kommer ta. Nej, det här var ett köttsta rummet. Grammofon! Jag får att, alltså, när jag gjorde någonting med den här så blev jag hela rummet skaka. Ettan. Var det ettan? Mm. Säker? Ja, jag är säker. Jag ska springa förbi han, vet du. Congratulations for coming this far. Ni kommer inte komma. I do hope you managed to save Monsieur Fournier. He was a friend and a colleague of my papa. Friendly fellow, a real bon garçon, but frail of mind. He puts up an impressive front, but it is all an act, I assure you. Please go on. We are just getting started. Hon är taskig. Yep. Här, kolla. Det är han också. Kär i henne. Hon är säkert jättesnygg. Hon verkar vara en helt förtjusande ung dam. Som man säger. Det där känns bara... Det kanske var där. Nej, men det var ju där rummet du vet, där vi såg uppe. Ja, det var ju. Det var han här förut. Han känner bara Library. Kom han.